Her skjøter han. Så startstrøm ferden. Og Norringer tog lastene. Norringer nummer 1, Klakshinger nummer 2, Hanabatter nummer 3. Så läs allt det ser ut. Ja. Norringer fick han få innan start. Så kommer Hanabatteren. Vi har alltid han över att attacka Klakshing. Så nu jag var där tidigt och Örvuse. Här börjar vi. Nu ser det inte ut att ett så väl Klakshing i starten. Hanabatteren för att komma fram och Norringen ser det ut till. Klakshingeren är färden en halvan skot att rum. Hanabatteren alltid lägger sig åtta nu. Så Norringer och så Klakshinger. Så läs alltid det ser ut nu. Nu räknar Klakshingern att kväklast vi. Han är i mitten där. Han får ganska så späkelig att gör om sig. Därför jauna sig ut. Vi hade i Hanabatteren ner nummer 1. Norringer nummer 2, Klakshinger nummer 3, men tar ekviliga jauner. Vi kommer här in och jag ser här stora gråtryckvarna. Klakshinger för att täcka Norring. Klakshinger hever ganska tidsan. Men Hanabatteren är nummer 1. Hanabatteren är den främste. Så är Klakshinger. Så är Norringer. Hanabatteren är ute vid en skot alltid framför Klakshinger. Och Klakshinger är halvan skoten framför Norring. Och det bröjdes inte det stora. Det är stövan. Vi får narskast 500 meter nu. Hanabatteren och 8. Och jag hade att Hanabatteren ökar. Han är stora skoten framför Klakshinger. Här var vi då 500 meter. Framväg samma stöva. Klakshinger räknar att ta an nu. Hanabatteren nummer 1. Skoten framför Klakshinger. Klakshinger för att vara halva boss långt framför Norring. Så den går startstrin till Norring. Mona inte nå väl kostnaden. Hanabatteren nummer 1. Han håller stand som är. Han är skoten framför Klakshinger. Och Klakshinger är stora skoten ute vid halva boss långt framför Norring. Och jag hade att han lojer väl efter till Hanabatteren. Han har finnit 2 män, hvis inte trutjar, undan Klakshinger bant nu. Och vad har vi? Vi hade vid att komma in 300 meter nu. Hanabatteren och 8. Ute vid halva boss långt framför Klakshinger. Och Klakshinger ute vid halva boss långt framför Norring. Och här är stövan. Vi får narskast 200 meter. Bröjdes inte så öjlan ägg. Hanabatteren nummer 1. Klakshinger nummer 2. Norringer nummer 3. 200 meter efter. Och vad händer? Vi hade inte det bröjdes det stora. Hanabatteren nu finns ju 4 män undan alltid. Det ser gott ut till Hanabatteren. Men klar att det ser ut som att han halta törn. Men spårningen är och Klakshinger för att komma vid en öjlingsposten nu. Norringer klarar det inte. Det var inte. 100 meter efter mål. 100 meter efter mål. Hanabatteren och 8. Han är halva boss långt framför Klakshinger. Och Klakshinger är halva boss långt framför Norringen. Så sporta där, så kvita där sig, täcka av livskraften och Hanabatteren för undan Klakshinger. Nu kommer larmen ner undan isen. Hanabatteren är ute vid en bosslang framför nu. Den norska smallen, där blir en grejer säger till Hanabatteren som vinner vi 3/4 bosslangt av Klakshinger och det blir åter 3/4 bosslangt åter till Norringen. Ja, Sikron kan stå vatta här så röjna. Hanabatteren, Klakshinger